Dyer. På väg förbi Sätra, skickar in framför mål! Och då kommer 1-0 för hemmalaget. Al-Hajji Gero gör 1-0 Östersund. Arbete ifrån lagkaptenen Alex Dyer som hamnar i kamp här med Sätra, rycker ifrån honom, tvingas vända utåt men lyckas ändå passera honom på insidan sen. Ja, Sätra hinner inte riktigt med här och inbyter Gero då med